Hallå och välkomna till dagens film. Den här skulle jag ha spelat in tidigare i veckan. Men det har bara regnat. Och några av dagarna har varit iväg på lite äventyr. Så nu håller det uppe. Den här filmen kommer att handla primärt om ett köp som jag har gjort. Det är faktiskt ett drömfordon. Någonting som jag har drömt om ganska länge. Och jag återkommer till detta. Nu är det så att ni ser något annat i bakgrunden här. Jag var på auktion igår. Och jag vet inte om ni har såg den här bilden jag löpt. Men i alla fall, om ni ser där. Jag har köpt mig en Grålle. Det var inte planerat. Jag sa att det fanns på auktionen. Men ja. Nu var det så att den här gick inte starta. Det var ingen tändning. Den gick ju runt och så. Men ja. Jag kunde inte låta bli att bjuda på den i alla fall. Och det var inte så många spekulanter. Så ja, ni ser ju. Så vi drog hem den igår. Och nu står den här. Och ja, ni ser, jag har ju tältet uppe. Det sparregnade igår kväll, men jag kunde inte låta bli att pilla lite med den. Och som ni ser här så... Det här är ju en Ferguson TEA, alltså en bensinare. Men den här har ändå en fotogentank, så jag vet inte om de har bytt tank på den här någon gång i tiden eller så. Men den har en C98G-förgasare som jag har plockat bort här för jag skruvar loss den. Jag ska köra den i ultraljudstvätten och byta lite packningar och... Den ena spjällaxeln där som ingår i de här renoveringskitten man köper, den var lite glapp med, så det kändes som att det kan dra tjuvlufta. Jag hade igång den lite igår. Jag kan flika in en film här som jag tog med telefonen. Inte så bra filmat, men ni hör hur den låter i alla fall. Den gick nog bara på två cylindrar emellanåt. Så jag hade lite gnista. Jag gjorde grundinställningen utav motorna. Tändförställning på 10 grader. Man körde in en skruvmejsel i svänghjulet och så vidare. Det är svag gnista, så jag vet inte. Men vi kan kolla lite närmare på de där prylarna. Men det kommer nog bli lite sånt här på kanalen om ni gillar Grålle. Jag kollar ju på Diesel Linus kanal och han är ju Grålle-kungen, så jag hoppas att det kan få lite hjälp där kanske om det skulle behövas sen framöver. Men hur som helst, så det som jag upptäckte på förgasaren, det var att det sitter, ja ni ser, vi kan kolla lite närmare. Förgasaren ska ju sitta här och sen ska det sitta en vakuumventil och sånt här då också. Och... Tittar man här på, nu har jag delat förgasaren här. Det är som sagt en C98G. Och här på denna sidan. Så där emellan ska det sitta. Nej, där emellan tror jag det ska sitta en liten axel. Och den saknas på denna. Så jag vet inte, jag kanske får göra en egen sådär. Jag vet inte riktigt hur lång den ska vara bara. Men... är det någon som har sån över så får ni gärna höra av er. Men jag ska ultraljudstvätta den här, ska jag göra. Och byta lite packningar, för packningen var dålig. Kanske kommer lite film på det. Det synte, så ni det här. Jag saknar alltså den pinnen som ska gå däremellan. Den har varit gött att få tag i. Ja, ni ser ju, här har den ju dubbla tankar. Så det känns ju som att den här tanken är från en fotogen
maskin. Så det kan hända att den är bytt någon gång i tiden. Batteriet. Jag blev lite kall när jag... Ja, det är 12 volt som sitter i denna då med plusjord. Men det ser helt nytt ut, så jag blev lite skeptisk och funderade som om det ska vara 6 volt egentligen. Jag vet inte, de här tändspolar och sånt, jag kan inte se några nummer om det är gjort för 12 volt. Och likadant startmotorn och generatorn här, så vi får se sen när jag får igång det, om den, vad den laddar för något. Men det kanske ni har koll på. Jag hittade en instruktionsbok på maskinisterna och det stod att de skulle ha 12 volt. Men jag har sett YouTube-klipp där de har 6 volt också. Så jag är lite osäker där. Det jag kunde se här, det är ju fuktat lite runt axeln på den sidan. Det fuktar lite här. Sen är växellådan, det verkar ha varit fukt i växellådan, för när man kollar nivån så ser man att den är lite gräddig, själva oljan. Så jag ska byta olja. Om jag har fattat rätt så kör folk med 10-30 olja. Så det får bli det. Sen ska jag byta motorolja och filter. Det är nog inte gjort på ett tag. Ägaren som hade den här innan, jag såg på personnumret att han var... Ja, han hade gått bort nu, så det här var ju en auktion på ett dödsbo. Jag sa han var född 1925, så det kan ju hända att traktorn inte har rullat så mycket de sista åren faktiskt. Däcken är helt nya, 12-4-28. Innan vi rullade hem maskinen så sa man till och med det stod det i själva mönstret. Så de här 7-8 kilometerna vi tog hem slipade nog bort det, drog den hem. Men så de verkar vara helt nya. Som ni ser sitter det ju två olika däck på den då. Men jag fick ju med, och jag kan lägga in en bild på vad jag fick med då. Så man skulle behöva byta framdäcken på den i alla fall. Så får väl kosta på den ett par nya framdäck också. Men först ska den ju igång. Och få lite ordning på den. Nej, så det här blir väl lite spännande va? Ja. Nu över till det som filmen verkligen skulle handla om. Jag har fastnat för en bil. Eller vad man ska säga. Jag har fastnat för ett fordon. Och jag har, som jag sa tidigare, drömt om det här länge. Det har faktiskt gener ifrån Formel 1-världen. Det låter väl ganska intressant. Ibland är det så att man bara måste köpa någonting som man fastnar för. Och då oavsett vad andra tycker. Jag tror det här är ju en liten vattendelare, så alla kommer nog inte uppskatta den här. Men det viktigaste är att jag tycker den är svinrolig. Nå. Vill ha lite mer ledtrådar. Den är tvåsitsig. Man sitter centrerad i fordonet, om man säger så. Så man sitter alltså mitt i den. Den är bakhjulsdriven. Alltså det börjar låta riktigt spännande, va? Den har väghållning som en go-kart. Den har scissor-doors. Den har, om man tänker sig karossen. Så om du har hjulen fristående utanför med separata skärmar och där du ser fjädring och dämpare. Ja, en sån är det. Och jag skulle påstå att det är en glädjespridare. Om man ser en sån här så man kan inte bli annat än glad. Sen om man blir glad för att man tycker att personen som kör den här måste vara helt go i boet. Eller om man bara tycker att shit vad den var nice. Ja. Är det någon som kan gissa på vad det är?
Nej, men nu är det dags. Nu ska jag avslöja vad det är jag har köpt. Det här är alltså en Renault Twizy från 2016. Och den har gått 2100 mil. Och den är helt eldriven. Ja, visst blir man glad när man ser den. Ja. Den är riktigt kul att köra. Den har ratt, airbag, ja, framback, neutral, varningsblinkes och vindrutetorkare, värme i framrutan. Ingen värme i kupén, ni ser att den har inte en sidoruta. Den har fack på varje sida om ratten, det är en låsbart. Och den är gjord för att klara av att vara ute. Ni ser det ett hål där i stolen för att vattnet ska rinna ut. Ja, ni ser gasbroms. Här kan man sitta som passagerare. Faktiskt helt okej utrymme måste jag säga. Jag tror det finns ungefär 400 stycken av dessa i Sverige. Och de finns ju i en version som går i 45, som heter Twizy 45. Och så finns det den här då Twizy 80. Så den här går i 80 drygt. Sen kan man köpa någonting som heter Powerbox och då kan man tuna och tweaka lite. Får gå in och sätta sig. Så där bak skjuter man fram stolen så här. Sen är det bara att trakla sig in. Och så skjuter man ju tillbaka stolen då. Men när man sitter här så man får inte panik. Det känns inte alls speciellt jobbigt. Det är ju bälte här bak med. Så det går att åka två pass den här. Här finns ett litet utrymme man kan gömma grejer. Och likadant här. Man kan till och med vända på den här om man vill ha den så då. Kan det bli antingen upphöjd stolsdyna för barn eller så. Funkar att ha uppe på där. Ja, får jag lite rent här med. När man ska besiktiga så sitter chassinumret här nere. Chassinumret sitter alltså där nere på den gråa plåten. Och där sitter en plastlapp. Men det hade kommit in fukt på denna. Så det har börjat rosta där, så måste jag fixa till det till nästa besiktning. Gör det tydligare. Ett tips till er som har Twizy. Inredningen är ju väldigt spartansk. Det går att köpa till rutor till de här. Det finns något som de kallar Korea-fönster med en liten öppningsbar lucka i också. Och
Det lutar väl åt att jag skaffar sådana. De kostar, finns en som säljer på Blocket för 6 och 5. Så blir någon sån laddning där. Övrigt, ja det finns ju lite fack här. OBD-läsare finns här med då, där man kopplar in den här powerboxen och justerar tuning. Ja, på denna sidan finns ett låsbart sånt, lite större fakta. Övrigt är det ju väldigt spartanskt. Räckvidden, kör man i en storstad, alltså 40, 50, 60, så kan jag tänka mig att man kommer en sådär 6-8 mil kanske. Kanske till och med ännu längre om man kör sakta. Kör man 80-väg så känns det som att 3-4 mil kanske är mer rimligt. Så det är ju ingen motorvägsmaskin som man ska ligga och plöja mil i. Batteriet är på 6,1 kWh. Så det räcker ju inte speciellt länge. Om man tänker sig att det håller 4 mil så har den 1,5 kWh per mil. Det är ju ganska mycket. Det är ju mer än vad Teslan drar i princip. Men kör man mycket sådana här småvägar och sånt så... Ja. Men den här, bor man i storstad så betalar man ju ingen trängselskatt på de här. Den går ju som en MSC. Och MC:erna har ju ingen nummerplåt fram heller. Så den här är egentligen en MC. Men man behöver inte ha hjälm när man kör med de här. Laddning. Det tar ju 3 timmar att ladda fullt. Kan kolla på laddkabeln i fronten. Har parkeringsbroms här. Man får dra lite böcker och justera var den. För man får skriva på oket. Det är finlir. För att få till den då. Men... den här är nybesiktigad och eftersom den då är MC så blir det varannat då om man ska besikta de här. Här i fronten fyller man på spolvätska. Och här finns laddkabel. Nu är detta sjukko. Så det är lite nackdel. Man kan inte ladda ute på publika laddstolpar. Såna här klassiska som heter elbilar. Utan då får man skaffa en adapter som går från typ 2 till 70. Och ja, nu kommer jag nog, vi får se om jag skaffar det för att kunna ladda en laddbox. Men än så länge så laddar jag ett vanligt uttag. Varför köper man då en sån här? Ja, det kan man ju fråga sig. Men som jag sa i början på filmen så vissa saker måste man bara köpa. Och nu har jag äntligen en sån här. Anledningen till att jag fastnade för de här, det var att jag såg en film på YouTube där Oakley Design gjorde en sån här version. Och jag länkar till den filmen som jag såg. Det var just med den här typen av färg. Eller ja, den är lite annorlunda, Oakley Designs då. För de har gjort 4 stycken i olika färger. Med kolfiberfront och ja, det som är Formel 1-front. Den har sidokjolar i kolfiber och den har en bakving i kolfiber och den har en diffusor bak med kolfiber och sen en sån här Formel 1 bromsljus om man säger så. Och det var nämligen så att när de införde körsystemet på Formel 1-bilarna så gjorde Renault en Formel 1-version av den här och det här de här Formel 1-generna kommer in då som jag nämnde i början. Det var ju så att de byggde ju en sån här i kolfiber och baserat på KERS-systemet. Jag länkar till båda de här filmerna så kanske ni förstår varför jag har fastnat lite för de här. Och även om det kanske inte är den ultimata bilen för mig så är det ändå en riktigt kul, eller bil och bil, MC är det ju. Det är ett riktigt kul fordon som... Det är så roligt att se när folk ser den här för alla ler. Sen om de ler för att de tycker man är idiot eller för att det verkligen är en söt liten bil. Det förtäljer ju inte historien. Men
Jag tycker det är kul i alla fall. Det är roligt att glädja andra. Ja, visst är det. Nej, nu ska vi ut och köra lite småvägar. Så får ni se vad den går för. Häng på. Jag ska ändå ha ingen blinkljud, men den här ser jag alla fall. Nu är vi inne på en lite mindre väg här. Och det är här den kommer till sin rätta. Sen är det ju otroligt skumpig. Vi får se om ni hör vad jag säger överhuvudtaget här, men nu tar jag och gasar på lite. Nå, blev ni sugna på en sån här eller? Vad tror ni? Hade det varit snyggt med en vinge och grejer på den här va? Jag är sjukt sugen på att göra en Oakley Design version. Kolla på den filmen där. Och bara de här personerna under tiden jag har provkört och jag har kollat på några olika såna här, så när man möter folk ute på vägarna så alla skiner verkligen upp. De undrar nog, vad är det här? Är det på riktigt? Och den är verkligen rolig att köra. Så, det kanske blir lite mer av den här. Jag mäckade ju lite med bromsarna och smörjde upp dem och slipade bort lite rost och sånt, för de ska bytas. Men det är lite problem på de här, för här är hjulnav och bromsskiva här bak sitter ihop och de är en bristvara, så det gick inte få tag i just nu. Eller det kommer batcher då och då. De kostade runt 430 euro för ett kit där bak då. Fram finns det kit med skivor och lager och sånt för typ 1700-1800 spänn att köpa till båda sidorna då. Så det kanske blir lite sånt mäckande. Och sen om jag trillar på något annat. Och så kan ni få lite mer räckviddsinformation sen jag har kört med då. Så vi har varit ute och käkat nu. Vi tog en tur till brorsan och Julia körde moppe och jag körde den här. Så vi var och käkade i Iaberg för er som bor här i närheten. Kan verkligen rekommendera det. Jag gillar ju det här med kyckling och curry. Och de hade en riktigt god maträtt där som jag verkligen gillade. Så den kan jag verkligen, rekommendera att åka till Iaberg, till gamla affären där. Så ett bra resmål. Iaberg ligger inte riktigt jättecentralt, men värt att åka dit. Vad tror ni? Är det här något att ha? Har jag köpt något jättekorkat? Jag glömde säga att den har panoramatak den också. Så den känns ganska luftig inuti. Nu blir det ju, det jag ska köpa till den här nu i närtid är ju fönster. Och sen får vi se. Jag behöver någon mobiltelefonhållare och lite sånt. Så jag ska se om jag hittar något sånt vettigt. Vill ni så kan vi gå igenom powerboxen också någon gång framöver. Och jag vill ju ha bredare fälgar. Bultmönster på de här 3x100. Och det finns spaces att köpa som är, då omvandlar man från 3x100 till 4x100 istället. Så då kan man ju välja lite andra fälgar. Och jag skulle vilja ha några, egentligen skulle man ha från en formell bil egentligen. Så det har varit, är det någon som har några 13-tums formelfälgar eller liknande med ganska god inpressning med bultmönster 4x100, så får ni gärna höra av er.
Det var allt för den här filmen. Ses vi snart igen. Hoj hoj!